Visst sjunger de, det är mormor. Där ni sjunger. Nej, men det är nog han. How we walk. Alltså Björns country-mormor. Björn hade mormor som bara hade country-skivor hemma. Farmor. Och jag undrade bara hur han kunde varenda text i varenda country-låt. Om det finns 1% country i Strötog i hembygden. Och det finns det. Så kommer det från Björns farmor. Så vi vill också tillägga en låt i henne nu. Absolut. I would you react to a situation like one? Thank you.